För att bilen ska kunna köra krävs bränsle. Det finns både förnyelsebara bränslen och icke förnyelsebara bränslen. Fossila bränslen är icke förnyelsebara bränslen. Vid förbränning av fossila bränslen bildas koldioxid som frigörs i luften. Koldioxid har funnits i naturens kretslopp under miljontals år när vi däremot förbränner fossila bränslen blir det ett tillskott och halten av koldioxid ökar. Den ökade halten bidrar till växthuseffekten. Exempel på fossila bränslen är bensin, diesel och naturgas. Biobränslen är förnyelsebara bränslen. Till skillnad från fossila bränslen har biobränslen fördelen att de bidrar mindre till växthuseffekten, eftersom de tillverkas av växter. Den mängd koldioxid som släpps ut vid förbränning är samma mängd som växten förbrukat innan skörd. Exempel på biobränslen är etanol, biogas och biodiesel. Ett annat förnyelsebart drivmedel som är ett alternativ till biobränslen är el. Många bilar idag drivs helt eller delvis av el. Om bilen helt drivs av el kallas den för elbil. Och de bilar som drivs av två eller fler drivmedel kallas för hybridbilar. Ladda ner Trafico-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risk tvåan. Klicka på länken i beskrivningen.